En kvinna i Australien levde med en 8 cm lång mask i hjärnan. Den drabbade kvinnan i staden Canberra led av minnesproblem och depression. När man röntgade henne fick läkarna en chock. Det visade sig att hon hade en levande rundmask i hjärnan. Vanligtvis finns den hos pytonormar. Läkarnas teori är att kvinnan kan ha kommit i kontakt med pytonbajs i gräset, rapporterade The Guardian. Enligt sjukhuset är det första gången denna ringlande parasit konstateras hos en människa. Läkarna har framgångsrikt lyckats ta koll på hjärnmasken och kvinnan, hon mår trots omständigheterna bra.